Världens bästa Astrid är äntligen tillbaka med ny film för hela familjen. I Katthult i Lönneberga i Småland, där bodde Emil och hans lilla syster Ida. Har du hört talas om dem någon gång? Om du har det så vet du att Emil gjorde hyss nästan varenda dag och fick sitta i snickarboden för det. Fort ut i snickarboden med dig innan pappa får stortun ur råttfällan. Per Olin och Pennfilm har skapat en animerad film efter Astrid Lindgrens berättelser och Björn Bergs bilder. Följ med Emil och Ida på nya tokiga hyss. Emil och Ida i Lönneberga är årets stora familjefilm. Biopremiär julen 2013.